God morgon! Klockan är snart 7 och vi ska åka till Lissabon. Istället för att åka dit själva så hittade vi liksom en tour dit med guide och allt möjligt. Så vi kommer vara borta hela dagen och åka buss dit. Så har vi fått lite så här gulligt lunchpack från hotellet, lite frukt och mackor. Så har vi med oss vatten. Är du taggad? Jag är också taggad, men jag är väldigt, väldigt trött. Men det ska bli kul att se hur Lissabon ser ut faktiskt. Det tar typ 2,5 timme att åka buss och jag hoppas och ber att det finns toalett på bussen. Jag vet inte vad jag ska göra annars. Jag minns förra året när vi åkte till Epta Piges i Rhodos. Då fanns det inte toalett på bussen och jag höll allvarligt på att kissa på mig. Så vi håller tummarna. Men snubbar kan ha urinarer. Vi har precis stannat första stoppet och alltså toaletterna, jag har inga ord, jag måste visa er. Nu är det upptaget, nu får jag stå i kö. I have to feel this. Det är liksom hål i marken. Men ja, jag får väl göra ett försök. Tror jag. Kilometers from the bridge to the left, yeah. Das Ende des Flussestejo, links, yeah. 10 km weit von der Brücke. Le bout du fleuve est à gauche, à l'océan Atlantique, 10 km d'ici du pont. In front of us, on the right, that's the harbor of Lisbon, and on the corner over there, that's the old city, yeah. On the top, you can see some trees, that's the castle St. George, the top, the crown of the city. Da vorne rechts der Hafen der Stadt Lissabon, ein Stück weiter an der Ecke, die Altstadt. Auf dem Oberpunkt der Altstadt sieht man Bäume, das ist die Burg São. Nu har vi precis kommit fram till Lissabon och jag har aldrig varit gladare att se en toalett i hela mitt liv, tror jag. Vi har stannat vad heter den här kyrkan? Det är i alla fall en kyrka med massa grejer i, massa djur. Kyrkan är borta. Jaha, okej. Men det är ju även, nej, vad är det här då? Är det katedral eller så här museum? Ja, museum och sen så är kyrkan där borta. Sen så finns det ett högt monument där borta som vi ska åka upp på. Vi har bara en timme på oss här så att det är inte så jättelång tid, men ja, det får duga. Alltså vi har inte ätit någonting heller. Så väldigt, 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 väldigt hungrig. Men ja. Så här ser det ut i Lissabon i alla fall. Det är jätte, jättevackert. Och jag höll på att skita på mig när vi åkte på bron. Jag var rädd. Det var så läskigt. Men är det inte, vet du, Lissabonbron som rasade? Vilken bro var det? Ja, det var allt jag hade i tanken att vi inte åkte på den. Men det var coolt. Tyvärr så hann vi inte med någon kyrka eftersom att vi ska åka, eller liksom vara vid bussen om typ en halvtimme. Så vi tänkte åka upp i det här liksom monumentet. Så se om vi hinner, vi har ingen aning om liksom kön ser ut eller så. Men ja, vi håller tummarna. Okej, okay, jag kommer upp. Jag tycker det är lite högt. Nu så har vi stannat liksom
Nu så har vi stannat i Gamla stan här i Lissabon och det första vi ska göra är faktiskt att äta, för vi är väldigt, väldigt hungriga. Och här har vi 3 timmar på oss, klockan är 12:30 nu och vi ska vara tillbaka liksom vid 3:00. Och sen efter det så tror jag att vi ska åka förbi William Tower, jag vet inte, vi har inte varit där än. Och nu får vi mat. Andreas har beställt en pizza. En pizza margarita. Yes, thank you. Ska du verkligen äta en pizza med kiwi? Ja. Och jag har beställt en vanlig margarita. Ja. Allt som jag vill göra här i Lissabon har vi inte tid med. Jag ville gå i kyrkan men vi hann inte det för det var alldeles för lång kö. Och nu så vill jag åka en sån här tram uppe i bergen liksom. Men den turen tar 1,5 timme och vi har bara 2 timmar här. Så att det är liksom lite osäkert. Så att ja, jag vet inte, det är jättetråkigt. Det var liksom det jag såg fram emot, att åka uppe i The Hills med en tram här i Lissabon. Det är liksom det man gör här. Men, jag får väl helt enkelt komma tillbaka en annan gång. Nu går vi här i stan bara och kollar lite shopping, men jag tror inte vi ska köpa något. Jag ska köpa en souvenir. Men, ja. Vad är planen, Andreas? Ingen aning. Men om vi ändå ska vara här i typ över en timme till, så kan vi ju kanske åka upp i triumfbågen eller gå någonstans. Det här är inte så intressant. Det här är typ Drottninggatan i Stockholm liksom. Vi har gått. Upp. För slottet ligger högst upp såklart. Jag svettas ihjäl. Jag vet inte hur jag ska orka det här riktigt. Vart är slottet då? Det finns inget slott. Här är slottet. Jag köpte i alla fall en souvenir. Jag köpte en sån här gul tram som det står Lisboa på. Okej. Mot slottet. Och sen efter det så tror jag att vi måste gå tillbaka till bussen. Va? Såklart. Alltid. Hinner vi ens det här? Vi hinner gå hela, vi har en fem och kvart på oss. Äntligen framme. Och vi börjar med att gå fram till utsikten. Och där är bron. Där nere satt vi åt. Och där borta är hamnen. Där vi var. Ja. Jag skulle kunna stå och titta på det här för evigt. Jättefint. Jag trodde inte, alltså jag visste inte att jag skulle tycka om Lissabon så här mycket. Det är jättevacker stad. Vill du hålla min hand? Kanoner.
Det är så gulligt, för Andreas älskar det här. Han tycker slottet är bäst idag. Titta på honom, han är helt lyrisk. Han liksom skyndar sig och nästan springer, för han tycker det är så roligt. Tycker du om det här? Jag och Andreas befinner oss på The Sexiest VC on Earth. Kallar de den här toaletten. Vi båda känner att 3 timmar i Lissabon var alldeles för lite på egen hand. Vi hade gärna velat stanna mycket, mycket längre. Så en weekend tror jag att vi kommer boka hit någon gång i framtiden. Nu så ska vi vara tillbaka på bussen om 10 minuter, men Andreas sitter fortfarande på toaletten. Så vi har lite bråttom. Och sen så vet jag faktiskt inte om vi ska åka tillbaka till Albufeira eller om det blir mer tid här i Lissabon. Det återstår att se. Unter dem Gruppe Vasco da Gama, gebaut von 1995 bis 1998. Ja? Von Beginn bis zum Ende, das ist 17,2 Kilometer lang. 17,2 Kilometer lang. Der Teil der Brücke über dem Wasser, 12 Kilometer.